Hallå allihopa! Här kommer ett litet förhandspeak på ett nytt projekt som jag har startat här. Jag har blandat svart och blått och gjort en pouring i bakgrunden ovanpå en struktur utav en häst som ni ser här. Tanken är att jag ska så småningom när det här har torkat in ordentligt lägga en guldfolie. Jag vet inte om hela hästen ska bli det eller om bara konturerna ska försöka så ge en sån foliering. Så får vi se hur det här blir. Ha det gott så länge. Hej!